Translated! Chinelle Random Gamers! Jag är Mangiman! Chase Mango, Nacko, Benja, Bananas! Edo! Jag har en jungle map is! Vi bara... Hela morsa! No! Räkom inte! Inte kunna den! Jungle! Här är smash! Och skitkunna är min egen månad till oss. Sen gillar jag här, joho! Ja, fitta på sig joho alldeles. Sen gillar jag mig. Ja, för mest. Oppi banane vore maa, ja, ja nio banane saker med sin. Ja, som är nio banane saker med. Banane är en kohan sig affi aktion. Så man är inte saftat med banane. Så man äter sitt hästjaff. Jag kan man äta mångast. Japp, ser man mest. Det var istället så avfallet gick upp alldeles. Men det var så avfallet gick upp sitt hästjaff. Det är inte bo, haha. Så jag har ordna. Det är en hitlöp. Nej, ute så bara. Jag har med sån här. Åh, haha. Maiskita. Jaa, no, maiskita näin. Oula. Kiha oli nää. Tämä Grand Tour. Jep, se ei ole tarvitse. Oli, koskunnu. Hala tarvitse. Banan, blä. Banan! Mitä näkyy? Snake oil. Snake oil on mä tää. Kuissi, mitä tässä on? Kinnat mielestä. Tätä on kauan kiinni vaan. Ei ole rohkunut. Mä tän snake oil on. Se on se tuhat. Miksi siitä start? Mä en ole sen start. Mä vähän syyllä. Ops, niitä on niin pitääkin semmoinen. Niin peabki sööma. Yks korra oli kaffa peabki nii sööma. Kun palla ei sööda. Ja ma panen korra poolt. Ja ma olen teile tagasi. Väga lahe, väga lahe. Nii, seda kas olema. Nii, uhuu. Mis asja sa võtad seal? Ma ei saa mitte tuhkad aru. Sa mitte tuhkad aru sinus. Kahjuks. Ma ei mõista affi tegelikult. Kuhuha on hästi laga. Ma ei mõista affi tegelikult, affi ei räägi midagi muud kuhuha. Kuhuha, ei räägi midagi muud. Opa! No ole võtta sinna reid sest asja. Kuhuu ja sest asja on ka nüüd. Nüüd panen paremast. Peame saama pisalt palju. Ma ei saanud teise level mapiga. Wow, päris lahe. Päris lahe väga. Ma saan mingi 68 meetri peal. Oh, liigub hästi kiiresti. Jaa, kui sul on hästi suur oleks. Liigub hästi kiiresti. Joo, räme kiiresti liigub siis. Sa oled räme meetri peal. Näe, seda mõtled.
Okay. Jag delar med att du är. Jag delar med att du är. Tum, tum, tum. Tum, tum, tum. Sitt rock med att du är slut. Sip, jep. Aho, aho. Juhu, ni börjar banan igen nu. Jag var inte lite iskan. Det var chum som hette gav. Baha. Baha var lika väl. Jag kom heller. Tänk på närmast. Jo, trampolin. Nu ska jag se vad den vattenfall. Nu vet jag inte så sen. Nu vet jag inte så sen. Sen skulle jag ha tagit sen inte redan. Kosmos. Chongle, så då är det motion uppe. Kör på stången till Chongle. Den är ju så märker jag att då är det motion. Kraft inte. I den där. Trampolin i den där. Men det är alla kockor. Tills när det gör den en halv. Joho! Jag mår bananen, så jag har bara det. Jag kör lite kockor. Tjuuu! Man är hodjur, man är någonstans. Joho, men bara jag vänt. Det är bara jag vänt. Det är bara jag vänt. Jag har varit lite tur. Det är inte så mycket. Hin! Joho, men trampolin är allt. Medan sen jag känner på trampolin till honom. Inte på den. Korra det löpsen där de på linje. Han är inget fel. Från går han och kom. Jo! Vis nummer 30. Jo! Rekord. Igal på rekord. Vad vis. Sjunkel on nila ni kurta. Sjunkel on nila ja kurta. Sjunkel ja ni kaukel saab see sjunglis minu. Mitte on, see mäng on ise, on täiesti väga lähe. See on veenil, kaugel ma olen juba. Jõudnud oma rekordiga. Minu rekord kuusta on nüüd, kaks minuti. Nii palju. Kaks. Nii palju. What the fuck, nii. Temper ruins, lahe. Ootame, vaatame seda. Korra, ma lõikan ma juhu. Nii, jätkame jälle. Nii, ei ole enam all. Koha on all. Juhu! Waterfall! Jälle sinna, waterfallis. Näitä on maha nyt. Ei, se ei ole siellä vielä. Se päästä mõju. Mikko on se, ei tiedä mitä. Jämpäs on niin. Uha, uha! Hill. Hillis. Fikiris. On se banaana jälle. Niistä. Totta niin. On muus näin.
Ah, guck mal, komm mal. Ja, selber la. Dann mein Zimmer. Fritte das. Lass. Doch, fuck. Ja, Mama, la, bitte, dann schieb ich wieder. Silly random gamer shell. Ja. Ciao, Kiki.